fan finns det RPG? Hur i helvete gick den missilen över? Rök, var det julepaj? Repair truck för fan, repair truck hit, fort som fan. Finns det en repair truck? Вижу противника. Борис Апли. 1-3. Враждебный. Транспорт. Я get out. Get out of here. Get out of here. Det var någon heter det. Vi inte har några RPG eller sånt. Ja. Va? We have no RPG. Har vi inte eller fick vi inte ha? De är slut antar jag. I alla fall, vi har ju, vi har skott. Har ni fordonen där? Ja, vi. Bra. Det kommer komma en arti i huvudet bara för att köra. Jag undrar om det inte är de som ger lag, för nu laggar det på mig, va? Jag rättar porta power. Porta tower? Mm, har du nog muskler? Det är mattans PvP, du måste fixa typ något speciellt, va? Nej, jag ska add on pack 1 räcker. Ja. Carlbrock, jag är nere nu, var är du? Alltså jag är... Nej, jag är nere! Jag sprang ner för kullen. Vad tror du? Jag är... Såra. Jag ser dig, jag väntar här vid huset nu. Kommer hit, va? Du springer för långt håll, det är här borta. Här borta! Carlbrock! Vad är ni då? Jaha. Det är ni som är en bråksaken som artillerar här till den. Nej. Bro. Men det är bara en som får reload. Vem är som står ett fordon från basen? Eller ja. Ett fordon? Jag har kört hur många som helst. Nej, det var någon som tog ett nyss, va? Sätter man på lift. Är det en avskott nu? Kom igen, kom bak! Nej. Har du skott? Ja. Huset! Huset! Nej, du kan backa på. Alltså, nu är du av med. Fick du med mitt skrik också, eller? Jag sitter skjut på mig! Nej, nu dog jag. Nej, jag drar ner i det här sugen. Jag måste vidare. Vi har två artiklar att rädda, så är det. Edvin, ser du tvåan? Kör från tvåan och ut. I vänt. Kom igen, kolla fort! Fram hit! Ta bort de andra markeringarna, det börjar bli rör. Jag kan smoka. Jag smokar där vi vill ha en lyssyn. Ja, sen. Var tog du vägen? Vad är det här? Vi är på gatan, okej. Ja, åtta kommer.
sköt ut allt. Shit! Jag är precis bakom. Fick. Mitt kommer börja flyga runt bönetornet snart, bara som jag vet. Nej, vi får använda klockan runt för att komma. Jag springer och hämtar den. Jag får ta fortfarande om de inte har skjuter ut då. Snabb fråga för dig. Bana. Ska det vara 4 mot 6 verkligen? Är vi, hur många är vi?